Välkomna till denna trevliga afton. Härligt att vi har fint väder ikväll också. Det är ju fantastiskt. Då är det ju, det är så här att det är ju snart ett år sedan faktiskt som vi började, som Kultivera gav oss äran att få vara värdar för det här fantastiska evenemanget som har fått namnet Pilsnerpoesi. Och vi har ju hållit på sedan dess. Vi trodde att det kanske skulle bli en engångsföreteelse eller att det skulle bli bara när vi hade speciellt inbjudna gäster. Men så har det inte blivit, utan vi har träffats. Ibland har det varit lite färre och ibland har det varit lite fler. Ikväll är det lite fler och det är jätteroligt. Och ni som är för första gången är ju lite speciellt välkomna förstås. Det är jättekul att det är så mycket folk här. Och en del kanske inte ens vet vad ni har gett er in på. Men det är bara att luta sig bakåt och andas lugnt och så här och njuta av det som kommer att hända. Vi har ju lite... Jag ska förresten också säga att det här, nästa fredag så kommer det att bli någonting helt annat. Men det kommer att bli någonting annat. För då kommer dessa båda herrar som sitter just här, Magnus och, vad är det nu, Karl? Karl, ja. Kommer att framföra någonting som de kallar för två män i en dambob. Det kan hända att det blir tre män i en dambob också. Det kan hända att det blir fyra män kanske, jag vet inte riktigt. Det är lite olika. Allt kan hända. Det är ju mycket speciellt evenemang som är lite svårt att definiera och förklara, men... Man kan väl säga att om man har lyssnat på Russolo och hans bullermaskiner från 1910-talets Italien så är man ju ganska nära. Det är jättespännande. Och det kommer att bli lite buller och lite kuplett och etikett också. Så ni är hjärtligt välkomna här på nästa fredag också. Det är alltså inte lördag utan fredag. Och vad ska jag säga mer? Nej, jag ska nog inte säga något mer, utan nu ska jag hälsa välkommen till Christer Boberg från Gotland som är här och gästar oss ikväll. Varsågod. Tack. Du behöver inte gå långt. Du behöver inte vända dig bort. Närheten är en spricka. Den tomma luften tillräcklig. Du behöver inte dig själv. Här är vi privilegierade med en smärta som inte känns. En övergiven karpdamm du glider genom varje natt. I drömmen som tynar bort redan i sin början. Jag har gjort något med min hjärna. Jag gör det fortfarande. Jag behöver ett annat sätt att beskriva det på. Jag kan inte beskriva det på något annat sätt. Jag väger medvetandets viktlöshet i mina händer. Jag väger mina händer i mina tankar. Jag återkommer till detta faktum. Jag återvänder till dessa bilder. Jag vet att det inte är möjligt. Jag vet att jag tänker på dig i alla fall. Jag vet att sedan du dog är det omöjligt att fortsätta. Jag vet att det var omöjligt redan innan. Jag förväntar mig att det ska kännas så mycket mer. Jag vägrar känna det jag faktiskt känner. Jag vägrar gå med på att det skulle vara allt. Jag är det blundande snötäcket som lagt sig över torget. Jag tar en omväg. Jag tar en bok på måfå. Jag väntar ut dig, din jävel. Att jag arbetar mig ner mot noll. Att din andedräkt fanns innan dig. Att defekterna
gör oss mänskliga. Att minnet av dig är en revel. Att tilltagandet tilltar. Att min kropp redan fäller sin aska. Att du rinner förbi som ett spår. Att det finns en oro för frosten. Att skeletten är våra enda rymder. Att frånvaron håller dig tillbaka. Att tanken är som själens blinkning. Att dagen är ett omskuret öga. Att dansen upphäver dansaren. Att du är den sprickfria stenen. Att vakna upp ur sömnlösheten. Att vi inte känner varandra är utopin. Att sorgens och lustens ljus. Att luftskeppet lämnar sin molncell. Att det är här du är öm. Tack.